Jag känner mig verkligen med i gruppen. Jag har inte haft några utanförskapskänslor alls. Ja, jag instämmer. Mm. Det känns inte som man kommer från gatan. Nej, det gör inte det. Det känns som man är liksom, men är likvärdig. Mm. Men vi känner oss väldigt delaktiga. Mm. Mm. Det gör vi. Ja, inte något vi och dem i den här gruppen som vi sitter med i. Så är det aldrig något vi och dem. Och ibland så kan språket ibland bli lite högdraget eller högtravande. Men då, det förstod inte vi. Kan vi ta det igen? Mm. Mm. Och det funkar hur bra som helst. Mm. Alltså mina erfarenheter ifrån de olika boendena innan bostad först. Så kan jag ju se och höra på stan att det har hänt en förändring till det bättre faktiskt. På personalsidan och på personalens bemötande på andra boenden Bostad först. För Bostad först är ett unikt projekt. Alltså där vi har våra erfarenheter, alltså där frågar de ju alltid, där är vi som experterna på våra liv. Istället för att professionen är experterna och vi ska bara, om man då bara ska vara lyssna och göra som de säger. Utan där är det vi, vår kunskap om oss själva som är viktig. Jag känner att jag gör en väldigt cool sak, en väldigt bra sak alltså för medmänniskor som har det svårt. Jag känner det. Vi börjar genom att delta i detta. Och att man alltid får så mycket inspiration när vi sitter på mötena. Och så mycket feedback på det man gör och vem man är och så. Mm. Man märker ju alltså intresset. Yeah. Mm. Intresset av vad vi gör i våra grupper. Det märker man ju ifrån alltså folk ute på stan. Mm. Att de frågar. Alltså, hur ofta kommer de och frågar någon brukare och socialarbetare, vad är det som händer egentligen? Vad gör ni? Vad är det som kommer att ske i kommunen? Blir det förändringar? Det har jag aldrig frågat min socialassistent. Mm. Vi förespråkar ju då någonting som vi då har tagit ställning till, som vi tycker är bra. Utifrån då det perspektivet som brukar och så va. Och då är vi på något sätt, blir vi ju lite trovärdiga på gatan också. Eftersom vi då, det är lättare att fråga oss än att gå till socialen och fråga, vad händer här nu på Bostad först? Det är lättare att fånga oss ute på stan eller på något sätt va. Så hela tanken kring att både ha brukar och det sociala liksom i samarbete. Är ju liksom att man når ju ut människor på ett annat sätt.